Retriato Futon en ved ung stiger temperaturen med konstant hastighet. Ugnens temperatur i grader Celsius kan beräknas med uttrycket, skriver vi här, 100 och därmed 3x. Om jag läser direkt den här nu då är det 100 från första början och sen ökar 3 grader varje, vad är det, minut. Okej, x är antalet minuter så den ökar 3 grader varje minut. Beräkna och tolka uttryckets värde då x är lika med 5. Så har vi x är lika med, nej inte 5, 25. Vad menar den? 25 minuter betyder det. Så om vi har 100 är därmed 3 multiplicerat med 25. Så får vi 100 är därmed 75. Så har vi 175 grader Celsius. Vad betyder den? Ja, efter 25 minuter så ugnen, eller vedugnen, har redan hunnit till 175 grader Celsius.